Hej igen, där Johan Falk som håller sommarskola på Nacka gymnasium 2012. Jag tänkte snabbt visa hur man jobbar med uppgifter på Khan Academy. Jag har lagat in, gjorde vi förra videon här. Och du ska ha ett dokument, tillgång till ett dokument som ser ut ungefär så här. Du kan hitta det på tinyurl.com/sommarskola1a eller 1b beroende på vilken kurs du läser. Här finns det en ordentlig hög med uppgifter som vi kan jobba med, som vi ska jobba med på Khan Academy. Och vi kan se här omkrets, area och volym. Vi hoppar ner till den. Här, om jag skulle vilja jobba med omkrets, area och volym, det här området, så finns det här till exempel ett delmoment som heter figurer i två dimensioner. Och här finns det något som heter slutboss. För att vara klar med den här delen i det här området så måste jag klara den här slutbossen. I så fall så är jag godkänd, liksom då har jag förstått tillräckligt mycket som behövs för den här figurer i två dimensioner. Och sen så finns det här också figurer i tre dimensioner. När jag tagit båda de två så har jag klarat omkrets, area och volym och jag blir jätteglad. Då kan jag göra så här att jag går till Geometry One. Tycker jag ska försöka klara den här slutbossen. Så följer jag den länken, hamnar här på uppgifter. Och så småningom så tycker jag att det här är alldeles för svårt. Jag hänger inte med riktigt. Då går jag tillbaka till det här dokumentet. Och sen så börjar jag kolla på de här uppvärmningsuppgifterna istället. Och då så ska jag ta den här, vet jag, för jag har inte gjort den. Perimeter of Squares and Rectangles heter den här. Jättefint. Så hoppar till den uppgiften. Hoppet i hopp. Här. Och så här kan det då se ut när man jobbar med Khan Academy, ska vi se. Här borta till vänster så är en lista med frågor som jag inte tagit ännu. En fråga på varje kort. Till höger så är en lista med frågor jag redan har klarat. Jag har gjort den redan, därför ser det ut så här. Så har jag en fråga här. Suppose a rectangle has length 7 and width 5. What is its perimeter? Okej, vi har en rektangel med sida 7 och 5. Vad är omkretsen? Om jag tycker att det här är lurigt, för svårt att ta rakt av, så kan jag trycka fram en hint här. Då får jag fram en ledtråd. Så här, vi har en rektangel, sida 5, längd 7. Och jag kan ta fler ledtrådar om jag vill det. Här får jag något steg till och här kan jag ta ytterligare en ledtråd. Här har jag faktiskt svaret då till slut. 24 kan jag skriva in. 24, check answer. Korrekt, sen så får jag ett löv här uppe. Man kan få tre stycken som mest. Ett fick jag nu för jag tog alla ledtrådar. Så det var inte en speciell utmaning. Nu kan jag ta nästa fråga. På det viset. Här har vi en rektangel med längd 2 och bredd 3. Så ska vi räkna ut omkretsen. Då kan jag ta ledtrådar igen. Men jag vill ha de här löven här uppe. Så jag tänker inte ta en ledtråd den här gången. Om jag fastnar ändå och vill ha lite förklaring till det här så kan man förstås fråga läraren. Man kan fråga klasskompisar. Det är nästan det bästa skulle jag säga. Men det finns också en video man kan kolla på. Man klickar här så får man upp en video där en kille som heter Khan efternamn, Salman Khan, går igenom hur man räknar ut omkrets på rektanglar. Jättebra, tycker jag. Men nu råkar jag veta att den här omkretsen blir, ska vi säga, 2 på ena hållet, 3 på andra hållet. Det blir 5 och sen har vi 2 och 3 till, det är 10. Jag skriver 10. Check answer. 3 löv. Jättebra. Om jag inte vet hur jag kan skriva svaret så kan jag kolla in acceptable forms. Men då återkommer jag till. Så jobbar man vidare genom de här korten. Vi har en kvadrat med omkrets 20. Varje sida. Nu kommer jag bara gå igenom här jättefort så att jag kan visa hur det ser ut om man har klarat det också. Och vad fort det går. Sådana här superskills får man när man är mattelärare. Då kan man göra de här uppgifterna jättefort. Det är 12:24. Nu kom min kollega här. Går bakom mig när jag spelar in en video. Här. Då har jag tagit alla de 7 frågorna. Och här fick jag en liten badge också. För att jag var snabb med att klara dem. Stänga. Sen, du har kommit så här långt på att klara den här uppgiften. Så jag jobbar vidare. Jag vill klara av det här. Jag fortsätter här. Då får jag nya frågor. Och jag laddar. Så jag jobbar vidare. Jag ska visa hur det ser ut om man har klarat det här nu. Det är därför jag fortsätter på det här viset.
Där man ska samla kort med tre gröna löv. 10 sådana i rad kommer, och de har klarat uppgiften. Det är ganska fiffigt tycker jag. För det kräver faktiskt att man har koll på det man gör om det ska funka. Kom igen. Oj, nu fick jag en till badge här. Då får man bonus på en grej. Det är alltid kul. Det här var en moon badge. De är bättre än en meteorit badge. Snart klar. Det här borde vara 14. Nu var det typiskt att han gjorde fel här i slutet. Sånt händer ibland. Då blir man lite irriterad och så får man jobba vidare. Det kan man få badges för också. Nu ska vi se. Nu har jag tagit 7 stycken uppgifter. Ah! Jag trodde jag var klar. Nej, jag är nästan klar. Ah! Okej. Okay. Då jobbar jag vidare. Lite till. Da, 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 22, da, da, da. 8, da, da, da. 10, da, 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 3. Jag märker hur snabb jag är till mina superskills som mattelärare. Den. Jag var lite lurig där, en 4. Det hade kunnat vara omkretsen på en kvadrat. Men det var inte. Det var kvadratens ena sida. Jaha, nice streak. Nu fick jag en till badge. 20 problem i rad tog jag på en uppgift. Sådana här badges kan man samla. Här uppe kan du se hur många badge. Ännu mer badge. Hur många jag har av olika slag. Det finns olika typer av badges. Sånt där man kan få. Sånt gillar jag. Jag är lite junkie på det. Där, nu ska vi se. Alla uppgifterna är klara. Och här, då blir den blå. Jag får en gul stjärna mot blå bakgrund. Då är jag klar med Perimeter of Squares and Rectangles. Och då skulle man kunna gå vidare och hitta en ny uppgift och jobba med. Klickar jag här så hamnar jag i ett stort träd över uppgifter man kan leta runt. Här finns det jättemånga kul uppgifter man kan jobba med. Men jag skulle rekommendera att du inte klickar runt i det här trädet utan att du stänger den här fliken. Går tillbaka till ditt blad, det här bladet med uppgifter jag har samlat. Och sen när du har tagit en av uppgifterna så kanske du tycker att nu kan jag gå på slutbossen igen. Eller så jobbar du vidare med några av de andra uppvärmningsuppgifterna som finns här. Och det är det. 10 uppgifter, 10 frågor i rad som du klarar med 3 löv. Det vill säga svara rätt på första försöket, inte använda några ledtrådar. Du får kolla på videon men inte använda ledtrådar. Då får du 3 löv. Du får ta hur lång tid du vill på den. Snacka gärna med kompisar, fundera, rita på papper och sådär så att du svarar rätt. Och så kör man 10 rad så blir det godkänd och sen kan du gå på slutbossen. Så funkar Khan Academy i princip. Hoppas att det går bra för dig. Har du frågor så är det förstås bara att fråga.